På UR Skola finns en hel del program där inbäddning är tillåtet. Och om inbäddning är tillåtet, då kan du lägga in dem så att de spelas upp direkt inne i din kurs på Canvas. Jag ska visa. Det du letar efter är den här lilla symbolen som ser ut som tre förbundna punkter. Och du klickar på den och så håller du tummarna. Och om det här nere står bädda in programmet och finns en symbol med två hakar att klicka på, då klickar du på den. Och sen så kopierar du den kod du får här. Och sen är det bara att hoppa över till Canvas. Och de här koderna, de går att lägga in överallt där du har tillgång till denna menyn. Så det går alltså att lägga dem i en diskussion för att starta en diskussion med, i ett meddelande eller som i mitt fall direkt in i en sida. Och för att lägga in dem så klickar du på den lilla knappen Infoga redigera media. Och sen fliken Inbäddning. Och så klistrar du in den koden du nyss kopierade i den här rutan. Och klickar OK. Och sparar. Och det hade ju då givetvis också gått att skriva text både före och efter filmen. Men det jag vill att studenterna ska tänka på när de tittar på den här filmen. En sak som är bra att vara medveten om när du använder filmer från UR. Det är att alla filmer från UR har ett bäst före-datum. Och det hittar du direkt under filmen. Så att du kan se hur länge det går att använda den här filmen i din kurs. Det är alltid bra att kolla upp det. Det är inte alltid filmerna har inbäddningskod på UR Skola. Om du klickar på de tre prickarna och det inte finns något bädda in här så får du istället ta och klicka här för att kopiera länken till programmet. Och så får du lägga in länken i din kurs så får studenterna gå till UR Skola och titta på den. Och samma sak är det för den vanliga UR Play. Här har jag faktiskt inte hittat några inbäddningskoder alls. Utan här får man gå ner under och här finns en knapp för att kopiera länken till programmet så att man kan lägga in den länken i sin kurs. Och här finns också information om hur länge just det här programmet är tillgängligt.